läge. Bra fart på skridskorna. En ensam. Oj, vad fint backspel från unge. 18-årige Petter Granberg. Träffad av Toronto i somras. Och så är det avvaktande utvisning på just Nagy. Nu kör han kul. Nu har backen Hagelöf. Öppnar sig här då. Skottläget Söderström. Det var Forsberg. 6-5 spel just nu. Och så kommer utvisningen. Nagy irriterad. Undrar. Han gör ju ingenting. Nej, det är en kollision där nere med Hagelöf. I Skellefteå-zonen när Nagy försöker bryta igenom som... Det är Hagelöf som kliver ut. Ja, han kliver ut där och sätter upp benet för att vara lite i vägen för en väldigt, väldigt hård utvisning. Och det tycker han också. Ja, men jag kan förstå mod i det här fallet. Det är en väldigt, väldigt tuff utvisning just för att... Hagelöf bjuder in till att bli träffad av Nagy i det läget, så att jag förstår irritationen. Jag tror Challe hellre vill ha en interferens på Hagelöf än Nagy.